Ska vi se det? Eller ska vi se bara börja? Jag vet inte. Vi ser bara då. Det var dåligt. Nej, nu ringer min mamma. Jag måste svara bara. Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag är det, där gick Carl. Idag är det en lördag. Det är lördagen den 16 juli och Carl Pedal. Det är sommar i Sverige. Fyller det år. 20 och, barn uttalat till ett halvspel. Och Carl och jag ska precis starta upp ett avsnitt med Barda. Ja. Varför jag sitter här egentligen för att Carl fyller år. Annars skulle jag inte kolla på det. För att det är Carl som är spelledare. Nej. Men det är lördag idag. Det är sista dagen på campingturnén. Vi startar igång den här vloggen nu. Vi var lediga igår. Och därför kom det inget... Ingen YouTube-video. Wow. Men jag redigerade klart 2 stycken. Mm. Mm. Så de ligger ute snart. Hon är en influencer. Nej. Men, ha det bra. Wow. Det är kallt på bussen. Klockan är 10 och det är enda klara, sa jag. Tar du med dig sen? Vill du att jag ska göra det? Ja. Okay. En blad. Ja, så jag. Nu ska vi köra minikar. Vi ska göra sig redo. Hur många? Max 8 slag. White tiger. Är det taggat? Precis. Det är min grej. Nu har de regler genomgång. 3, 2, 1, go! Okej, nu ska Isak köra. Nu har jag gjort en undersökning av banan. Det går snett upp igenom. Hej! Det är bra. Close up nu, close up. Wow! Han har köpt en flagga som ska tåga in. Okej, jag ska bara ta en montage på alla. Representerar Örebro och Kina. Skene menar jag. Utanför Skene. Ja. På andra plats från skogarna utanför Älvringen. Ingen mindre än Rassan Rasmus. Rasmus.
första plats representerar Sverige Felicia. Vi har ätit lunch och vi har vilat, vi har delat ut lappar, vi har spelat ett spel, vi har tagit bilder, vi har bett har vi gjort till spelningen och nu, oj vad jag är stressad, och nu snart, om kanske en kvart. Nu har vi precis haft vår spelning, vår sista spelning. Det var roligt. Vi körde lite fel ordning, men det gick bra. Nu så håller vi på att rigga ner. Och sen så får vi se vad som händer. Karin håller på att gå runt. Det är Karin. Har vi där bakom Mattias. Och hon håller på att gå runt och fråga oss vad vi vill ha för mat. Tacksam till er att ni är så fantastiskt många vänner. Det är ju en dröm att få göra det här. Och att då få ha med er. Ja, det är helt... Tack så jättemycket. Missa inte festen.